För 2 år sedan strålade de av lycka när de tillsammans gick ner för trappan, nyförlovade. Men på våren 2010 förändrades allt när det avslöjades att Jonas Bergström varit otrogen mot prinsessan Madeleine. Sedan dess har Madeleine konsekvent vägrat träffa eller ens vara i samma rum som Jonas tills igår. När vännerna Dag Werner och Nathalie Rosta gifte sig 8 mil norr om Stockholm var Madeleine en av tärnorna. Också inbjuden var prinsessans tilltänkta fästman Jonas Bergström. Han kom tillsammans med sin nya flickvän och prinsessans tidigare bästa vän Stephanie av Klerker. Som stöd i den svåra situationen hade prinsessan Madeleines nya pojkvän, amerikanen Chris O'Neill, ändrat sitt pressade schema för att vara vid sin flickväns sida. Både Madeleine och pojkvännen Chris O'Neill var på ett strålande humör hela kvällen, men såg till att undvika paret Jonas Bergström och Stephanie av Klerker.